Han kände nu att han gör en väldigt fin mottagning här och får bollen med sig på ett bra sätt. Kände självförtroendet kanske. Och han har precis kommit in och såg hela Brommapojkarnas backlinje falla som de har gjort flera gånger. För att täcka den farliga ytan. De låter alltså spelarna skjuta och det har varit en bra medicin hittills. Så det har inte Podell lärt sig riktigt. Corneyang tar sig fram, snett inåt bakåt. Det är någon Mitzalci var där. Hallingström får rensa Radetinac. Ja, det finns verkligen spelare i Brommapojkarna som kan skapa situationer på egen hand. Corneyang är en av dem till exempel. Åsbrink, inte så mycket delaktig i spelet med boll än så länge. Junior, skottläge. Över nätet. Bort mot VIP-tältet där. Bakom läktaren. Martinsson Ngwali. Ström till Arvidsson, så får Björkström på sig, slår det tidiga inlägg den här gången och Segerström blockerar rundan till Corneyang. Det är ändå viktigt att Åtterberg lyckas med att få med sig upp ytterbacken. Aziz Corneyang har vänt ut och in på Christian Bergström, har tagit sig förbi Moberg och han sätter bollen snett bort mot Pernille Sarche. Ja, det är bra gjort av Henrik Gustafsson, målvakten. Ja, han läser den situationen föredömligt. Han ser tidigt vad som ska ske och tar några kliv ut. Matchens första gula kort plockas upp nu i den 62:a minuten. Slått mot Balbonos. Blivit förhindrad. Det här sättet. Marinho. Bruno Manuel Marinho, precis tillbaka från avstängning alltså. Det där är hans fjärde gula den här säsongen. Apropå det, det där med avstängningar. Det är Arvidsson ytterbacken i hemmalaget. Pinaris Arce anfallen i bortalaget som just nu är ett gult ifrån avstängning. Nästa match för de här båda lagen är alltså mot varann igen, fast på Grimstad. Riktigt bra frisparkläge här för BP. Det är så pass nära så att Henrik Gustafsson i Åtvidabergs mål kan inte vara säker på att det ska bli ett inläggsfrispark, utan han måste vara beredd på att skott kan komma också med första stolpen. Sarcha har en väldigt fin högerfot. Marinho Junior för sin föreläsning av Jim Pettersson. Nu kommer frisparken då. Och nu Sarcha, Gustafsson, hur säkert som helst i famnen. Jag var inne på när